Det är väl det. Jag måste ju laddas eller alltså. Har du gjort uppdateringar sånt på den någon gång då? Massor, hela tiden. Ja, det är bra. När det kommer så gör jag. Ja. För det blir ju en varning liksom där uppe. Vad jag har blivit winkig. Titta. Jag tar av mig glasögonen så blir jag inte så winkig. Nej men gud. Rudolf med röda luvan. Nämen, igen. Vad du skit. Du, den där lät lite lös alltså. Nej, men ibland så undrar jag, skiter du på det? Han gör inte det, säger det flipprar det bak. Det här var ju stänkvarning på. Ja, det är jättekonstigt. Alltså, fläckbräck. Ja. Det låter som du bajsar på det sen. Nej, säger han. Det är bara slappa skyltar.